här är han med i en knäppupprevy hos Povel Ramel. Och blivande kungen som är 10 år vet förstås inte att turnerande skådespelare Hederström en gång ska få en roll på den ädlaste av scenen, Stockholms slott. För 28 år sedan fick Bo Hederström arbete som kammarvaktmästare. Tjänstgör vid konseljer och utrikesnämndens sammanträden. Tar emot främmande sändebud, finns till hands vid galaevenemang, öppnar balkongdörrarna mot Slottsbacken. Bo Hederström blir under många år också en omtyckt och mycket underhållande guide för alla de tusentals turister som vandrar genom slottets magnifika salar. Jag har bett Bo att efter många år återklä sig i sin tjänsteuniform och ta med honom till före detta arbetsplatsen för att höra honom berätta ett kärt litet minne. Ja, vi står nu här i pelarsalen. Här som vi alltid tar emot grupper, korporationer och föreningar. Och den här gången så är det små samerbarn, 3 klasser från Tärnaby i Lappland. Det kom så mycket brev till kungaparet i början när de var nygifta från olika skolor som skulle besöka Stockholm och de skulle också besöka slottet. Och då hoppades de alla att de skulle ta sig emot av kungen och drottningen. Men det kunde de inte göra, då hade de inte haft annat att göra än ta emot olika skolor. Men det kom ett brev till kungen. Det stod så här: vi små samerbarn från Tärnaby i Lappland. Vi har aldrig varit i Stockholm förut. Det finns bara 3 saker som vi verkligen vill se. Det är denna Lunds Tivoli, kungen och drottning Silvia och aporna på Skansen. Det brevet kunde kungen inte motstå. Han tyckte det var så roligt. Han sa att vi får inte göra barnen besvikna. Naturligtvis ska vi ta emot dem. Och därför så har vi nu alla 3 klasser samerbarn runt om. Det var så vackert där honom. De hade så vackra samerdräkter. Det var verkligen en syn. Tyst nu barn. Ja, kommer kungaparet. Tyst nu barn. Jo, nu kan ni tänka, nu blir det högst minnesvärt och remarkabel föreställning. För första gången så hade kungaparet visat sin hund. Det är svarta labrador, som hette Charlie. Och han höll sig lugn vid min sida som vanligt. Och så betraktade han, så såg han efter kungaparet när de gick och hälsade på alla barna. Och rätt var det i, så fick jag till min häpnad. Fick jag se hur han med högburet huvud och majestätisk svansföring. Långsamma, flotta slag med svansen. Hög svansföring skrider han fram mot barna. Och de tyckte var så spännande med kungens hund. De föll på knä för att klappa honom. Och han lät sig klappas först och så gick han vidare lika runt och hälsade på alla barna. Sen gick han runt och la sig mitt på golvet för att låta sig beundras. Och det var hans debut som kunglig palatshund. Sen fick han alltid vara med när kungaparet tog emot ungdomsgruppen. Ja, snart ska vi ta en kort paus. När vi är tillbaka så ska ni få svaren på flera...